Hejsan! Idag ska vi ta och sätta igång att göra en så kallad Infinite Side Scroller. Det är ett eh, typ av 2D-spel där du styr någonting eh, åt ena sidan så att säga. Så du styr exempelvis en boll och eh, du styr bollen åt sidan. Samma sak är om man styr bollen uppåt eller nedåt såklart. Men eh, i vårt exempel så ska vi göra att man åker åt höger i spelet. Vi kommer att se hur vi kan göra en sån här infinite side scroller för de alternativ som vi har är ju att göra antingen marken fruktansvärt lång. Ska det vara en infinite side scroller så bör ju marken vara infinite lång, vilket är jätte, jätte jättelångt alltså. Så ska vi inte göra. Vi ska göra istället så att vi kommer att upptäcka att problemet med att även om vi gör banan jättelång så kommer vi att kunna lösa det här på ett mycket smartare sätt. Vi kommer att upprepa marken. Så vi kommer att göra en liten markbit och sen så kommer vi att duplicera den här markbiten och helt enkelt upprepa den allt eftersom man spelar vidare i spelet. Spelet kommer då att bestå av en boll och den här bollen ska vi ha gravitation på så att bollen liksom ramlar ner och sen när man trycker på space då får den liksom fart och studsar uppåt igen. Hela den här infinite side scroll grejen kan vi ju ta och förklara lite grann också. Det där är våran player, det är den som rör sig liksom framåt här i pilens riktning. Så allt eftersom spelet fortsätter så kommer den här bollen att hoppa liksom framåt på det där sättet. Under bollen så kommer det att finnas bitar av mark, så det här är en bit av marken, här är en annan bit av marken, där är en bit av marken och så vidare. Kameran ska ju följa bollen så att inte bollen liksom hoppar ur bild. Så när kameran följer efter bollen så när bollen börjar komma utanför bild här kommer vi att behöva på något sätt upprepa marken. Det vi kommer att göra i kod idag är att ta den här markbiten som just kommit utanför liksom kameravinkeln, den som ligger längst bak. Vi kommer att upptäcka att vi har fått en bit som är utanför bilden. Vi kommer då att fråga den här biten. Hur bred är du? Och sen hur många stycken markbitar finns det? Låt oss nu säga att bredden på den här markbiten är dra till med två. Och det finns en, två, tre, fyra stycken markbitar. Så räknar vi ut fyra gånger två, alltså antalet bitar utom marken gånger hur bred en bit, i, en bit är. 4 gånger 2 det blir väl ungefär 8, så då vet vi att vi ska flytta den här biten 8 platser framåt så att den biten landar där. När kameran sedan fortsätter och då kommer den här biten att vara den som är utanför bild. Återigen så räknar vi ut hur många, hur bred är den och hur många stycken finns det? Och så gångar vi ihop det och flyttar den biten ett steg utanför så att säga. Så vi kommer hela tiden att göra våran Infinite Side Scroller genom att kolla de här bitarna utav marken som vi har, hur bred är en bit? Hur många bitar finns det? Och så multiplicerar vi ihop de här två och så får vi reda på hur många pixlar framåt vi ska flytta våran markbit. När vi har gjort det med markbiten så gör vi exakt samma sak med bakgrundsbilden. För Jag tänkte att vi ska ha markbitar, vi ska ha en typ som ett landskap och ovanför där ska vi ha en himmel. Så det vi ska göra idag är att få till en sån här infinite Sidescroller och se hur vi kan göra för att detektera att en bit av marken eller himlen eller vad det nu kan vara har kommit utanför kamerabilden och helt sonika flyttar den framför oss hela tiden så att det ser ut som att som att vi är på ett spelbräde som är oändligt långt helt enkelt. Egentligen är inte spelbrädet så mycket större än vad kameran visar, men i och med att vi tar smådelar och flyttar smådelarna framför oss hela tiden i bilden så ser det ut som det är infinit. Det gäller att luras. Jag tycker vi tar och sätter igång med det här, för det här verkar kul. Nu kör vi!